Hej och välkomna till Motorhallen i Laholm. Bestnick heter jag och jobbar som reservdelsman. Idag har vi valt att presentera våra takboxar vi har. Vi har alla våra originalboxar såklart, men vi har även valt att samarbeta med Thule. Vi har alltid takboxar hemma för direktförsäljning, men kan även ta hem specialmodeller med väldigt kort leveranstid. Vid behov av montering så hjälper vi självfallet till oavsett vilket bilmärke ni må ha. Så ni är hjärtligt välkomna till oss på Motorhallen.